Serven, ja, det är ett mycket svårt slag och jag själv har fått jobba väldigt mycket för att förbättra min serv. Och mitt stora problem har varit uppkastet. Uppkastet har legat alldeles för mycket till vänster. Och genom att det har legat till vänster så då har man en väldigt dålig vinkel på racket. Man kan inte generera den farten och man har också en dålig balans. Om man har uppkastet till höger, då har man mycket bättre vinkel på racket och man har mycket enklare också till att använda handleden till att placera serven. Där hade jag uppkastet till höger och de här tre bollarna som jag har lagt ut, det är helt enkelt för att jag själv ska känna efter att uppkastet inte blir till vänster. Kommer det till vänster kommer jag stiga på dem och då blir det jobbigt. En bra servövning är att man placerar ut två stycken bollpyramider i servrutan. Sedan är man två, tre polare som försöker tävla vem som kan slå ner de här flest gånger. Man jobbar då med sin placering av serv. Nej, som ni märker så är det betydligt svårare än vad det kanske ser ut. Jag har nu slagit en 25 stycken och nej, inte ens härifrån nät funkar det. Jag ger upp.